Cross the mark. And in the lead are the fine. For the position, yeah, we have the number. Now, Ser du splitta i den? Vad har hon där? 54. Ja, det är bra. Petar man igen. Har hon petat den eller? Nej. Så är det. Nej, vad har hon för tid? 103. Det är bra. Perfekt. Du har lyssnat på farbror Thomas. Nej, ja, den är svår den. Ja, nu får hon köra på som det är så. Ja, vad synd. Shit. Så jävla dum. Go. Satan och så det är jävla vad han är dum. Fan skulle du göra så idag för?